Det är bara Sverige som följer det. Nere i Europa gör de inte det. Jo, de skitlar i vilket. Ja. Som vanligt. Och så ska vi vara duktiga då. Om 500 meter, sväng vänster. Jonsson, säger han då. Du har inte barullen varit där. Nej, nej. Så vi tror ju att han är ledsen. Och sen stod det ju i tidningen att han kanske var lite ledsen. Okej. Okay. De kommer inte kunna hålla kvar sin plats helt. Jag är helt säker. Det är det. Det skulle vara mycket till. Rakt fram. Ja. Inkallade på till de här slänga upp laddstolpar. Han bor ju i Långhäst där, va? Och det är ju Skara, Skövde. Men det ska vara Skara. Slätta. Men hur mycket grejer var det kvar? Körde och Kent. Körde. Ja, men inte släpa det. Andra nu med jag. Kör ut ur rondellen vid väg 47. Fortsätt på väg 47 i 2 kilometer. Bitsina. Kaffe för 1 krona, bulle. Sväng höger till Mossvägen. Ta på 2 hjul. Om 600 meter, sväng höger. Det är avfallsanläggning, här ska vi in. Folk har ju slängt skräp redan innan. Men hur ser det ut här då? Ja, det är bara att köra. Stängt står det, men det är när de stänger porten. Ja, det är 14. Nej, kameran. Men, vart ska vi någonstans? Kör rakt fram bara. Över bron där, va? Här är ju småsortering. Där borta står någonting. Metallskrot, trä. Trä, en pil, ner här. Ska du förbi han eller in här? Verksamhetsåtervinning. Nej, det här är fan inte lätt du. Destinationen ligger till vänster. Ja, kör upp här. Det han står där uppe. Där, det har vi det. Du får ta sats här nu. Ankommit, ja. För den skylten pekar ju rakt ner på traktorn. Det här är ju, det var inte här uppe heller du. Var det där borta ändå? Här är ju massa gödsel och skit. Där är ju, men där kan man inte komma dit. Där har du trä. Där har du trä. Ris och grenar, trä, ja. Så jävla tur och skit. Men tror du att... Ja, det är soffa och skit, kolla. Där ligger den. Ja, det är byrå. Det här är vårat ställe. Jag ska inte köpa på någon jävla spik och skit nu. Ja, vet du vilken hög? Den. Ska de göra en... Majbrasa, såklart. Det är ju Falköpings majbrasan. Hela banan här då. Ja, den är lång. Jag kan... Viggen går ner.